Det ser man. Du, en annan grej som seglade upp faktiskt idag, det är ju någonting med vår en kille som jag faktiskt gillar som skådespelare, det är ju våran vän Peter Stormare. Ja, jag får säga också, jag retar upp mig något vansinnigt på det där, men jag får väl säga också att jag gillar honom som skådespelare. Mm, så skådespelaren är ju fantastisk, jag gillar honom absolut det. Men det har helt plötsligt börjat cirkulera en liten text här, och det gick runt här, och jag vet att en Twitter-vän till mig då, Putte Nelson, han hade skickat ut den här och fått 50 retweets och sånt där på den här grejen, berättade han. Jag ska läsa vad det står. Det är alltså en liten bildfil av en text någonstans ifrån. Jag vet inte exakt vad det är, men det står så här: skådespelaren Peter Stormare har satt fingret på en viktig sak när han formulerade följande: jag kan teoretiskt sett spela en enmansföreställning i 3 timmar på Dramatens stora scen, där jag vandrar fram och tillbaka i en monolog, skrikande svordomar och könsord, för att avsluta denna monolog med att sätta mig på en hink och uträtta mina naturbehov. Ingen i Sverige skulle reagera på att detta var något konstigt. Förmodligen skulle jag hylla som konstnärligt nyskapande. Men om jag stillsamt konstaterar att jag i likhet med de flesta andra människor på jorden tror på Gud, så tycker människor att jag är suspekt. Detta är Sverige av idag. Ja, studentprästerna i Malmö som twittrade ut det här tyckte att det var skitbra sagt av Peter Stormare. Och det är klart, Stormares tweet kan förklaras av religiös förvirring. Och det är väl självklart att studentprästerna i Malmö tycker att det han säger är bra. Att göra en dålig föreställning är inget konstigt. Sånt händer hela tiden. Men den som berättar hur man tror att verkligheten är beskaffad betalar ett pris för det. Det är inte heller speciellt märkvärdigt. Testa själv att helt allvarligt berätta för någon att du tror att Elvis bor på månen och att jorden är platt. Att säga att man tror på Gud kanske inte kostar alls lika mycket, men det kostar med all rätt. Vi kan lika gott ta upp Peter Stormares kristna matematik när vi ändå är i farten. Av jordens 7 miljarder invånare är 2 miljarder kristna. Lägger man till muslimerna som är 1,2 miljarder och judarna som är 13 miljoner får man drygt 3,2 miljarder. Drygt är de 13 miljoner judarna. Det här ger oss en majoritet på 46%. Kan vi inte ens enas om hur räkning fungerar, så är det ingen större anledning att föra samtal. Så det är stor bakläxa till Peter Stormare. Precis, men samtidigt så är också det här är en gammal grej vad jag förstår. Eller gammal. Jag gjorde helt enkelt så att jag googlade på detta. Det hemliga knepet. Ja, det gamla hemliga knepet. Att hitta någon gammal grej från... det var Ulf Ekman, Livets ord, som hade skrivit i sin blogg också. Och det här var 2008, så det är en relativt gammal grej, va? Ja, om Stormare skulle vara så glad över att bli citerad av Ulf Ekman. Mm, då ska man ju också i åtanke att det här är ju kan ju vara en ståuppshow på något sätt, va? Det vandrar fram och tillbaka i en monolog, skrikande svordomar och könsord. Det kan ju vara Magnus Betnér. Däremot så avslutar han inte med att sätta sig på en hink och uträtta mina naturbehov i och för sig. Ja, men oavsett om Peter Stormare tycker det så här eller inte, så universitetsprästerna i Malmö höll ju med honom, men annars skulle de ju inte ha sagt att Peter Stormare uttrycker det så bra, retweet på sådana visdomar, självklart. Så jag menar, även om Peter Stormare skojar till det, vilket jag inte är så säker på att han gjorde, så bevisligen så finns det ju seriösa kristna som tycker som han. Ja, absolut. Jo, men det är exakt.